Vänsterpartiet jobbar ju på att hitta en ny partiledare och man började ju snigla lite grann på Miljöpartiet och leka med idén om delat ledarskap. Men efter ett möte i partistyrelsen så kom man dock fram till att man ska fortsätta med en ledare. Vad säger vi om det här? Rött parti, ni som är lite polare med dem. Jag tycker det är obehagligt med delat ledarskap, tycker jag. Jag tänker på Gaddafi och hur man försökte dela honom. Det blev ju... Ja, det är klart. Blått då? Vi har redan delat ledarskap. Ja, vi har väljarna varannan vecka. Nej, men alltså, som vi förstår så är ju det här ett ganska laddat ämne. Det kan ju hända precis vad som helst. Och där uttrycker vi våran skepsis. Därför att, liksom, tänk er att man då får två partiledare. Att man väljer att ha det. Och så visar det sig att nej, men det här, det är siamesiska tvillingar. Pang! Så har du fyra partiledare. Det där. Och sen visar det sig att de här siamesiska tvillingarna, de är ju schizofrena. Pang! Så har du åtta partiledare i två par skor med ett partiprogram. Det är livsfarligt. André!